visa hur man gör en flexskärm. Det gör bilden mycket finare och gläsigare och allting. Då behöver man en case. Så behöver man en sån här. Och så behöver man folie. Och sagt. Om man inte har kreerat kulturfolie. Ja, så kollar man vilken sida som är lämpliga. Den här eller den här. Så är det liksom den här lite läsigare än den här. Så vill jag lägger man den där. Så tar man så. Så börjar man sätta fast det här så här. Så. Klipper man fast alla hörn. Klipper fast där man ska. Ja. Det är väldigt lätt. Kan ni kanske se. Man behöver inte köpa någon. Ja, köpa någon. Det blir dyrt. Annars får man en fin. Det är också skillnad om jag tar en linje. Och sen linje. Det är skillnad. Det funkar bättre med solen som jag svär. Och egentligen, alltså om det är bättre att ha en lite stor. Här har jag. Sol som jag har gjort. Ja, men vi kommer få se bilder utan och med. Fast jag tror inte det är lite. Men ja.